skitsten på oss. Nej, skit det som går ut på oss nu, det är från brandstationen något, eller kullen eller? Jag ser brandstationen, jag ser in i stan. Är du i observer eller? Ja. Det är en uppe på sjukhustaket, han står på absolut översta taket. Är det han taket. Som skjuter på oss? Japp. Petter? Ja, ska jag ta den andra eller? Nej, du får ta vilken du vill, han är på absolut högsta. Ja, jag ser. Ja. Nu, vänta, jag ser till när... Jag ligger. Han skjuter på oss. Ett skott har vi som räcker till. Skjut bara längre framför. Längre ner så att säga. Skjut över han, för du måste sikta längre ner. Jag hinner inte. Nej, förlåt. Det var ju vävligt svårt att sikta där. Ja. Har du han fortfarande? I sikte? Ja. Nu, nej, alltså jag kan inte... Nu. Nu får du bara träffa honom. Nu drog han. Nu sköt jag sönder sjukhuset. Men... kan inte ha det långt ifrån. Ja, men det är så, för mig har det rasat. Ja, det har det. Jag vet inte, vi har en inne i brandstation på översta våningen. Sitter han i hörnet i det högra fönstret just nu. Den vid factoryt? Ja. Den vid factoryt. Nu sitter jag på vänster sida. Nej, nu är han på nedersta där. Han sitter och tittar nu, i fönstret där. Nedre fönstret. Nu sitter han på vänster sida i fönstret och tittar hitåt. Skjut hela den här väggen. Skjut genom väggen. Vi kommer ner en till där nu på exakt samma våning. Han träffar en till där inne tror jag. Mm. Fortsätt lite framåt, Sig, så kan vi... Ja, vänta. Jag ligger åt det hoppet, för det är inte riktigt bara flytta. Jag gör så här. Det här är ju bästa helikoptern. Nu sitter en... Nu måste jag byta till andra. Jag byter till höger. Är eventuellt nere i bottenvåningen, så att säga. Jag såg något. Ja, det är en kille vid bakdörren, Peter. Ja, bakdörren. Ja, vänta, jag hänger. Vänta, ja, nu. Nu håller jag bakdörren. Ja, håll koll där. Kolla igenom fönstren också. Ja, jag ser det. Jag ser det. Det ligger en... Ja, jag ser han. Det där är en zombie. Den där ligger den antingen. Han är vid bakdörren tror jag. Ja, fast han har vid bakdörren. Han är alldeles vid väggen. Pröva skjut det på väggen vid bakdörren. Till höger om dörren. Längre upp. Och lite till höger. Smäller som fan på insidan, eller så det. Även om vi inte träffas. Kollar du berget nu, Ludde? Ja, jag kollar berget med jämna mellanrum. Hela tiden. Kolla. Ser ingen här nere heller. Nu springer han i fönstret, Petter. Ja, jag fönstret, såg det. Högra fönstret. Jag hann inte, förlåt. Nej då. Jag såg vart han tog vägen. Ja, antingen så är han på väg ut. Eller så kutar han bara höger där inne. Kan jag kuta upp då? Ja, men kullen måste ha dött alltså. Jag kommer kolla runt lite grann, ja. Jag hade ingen bra läge. Nej. Nu tittar boss. Nu dog han. Snyggt. Det fick du han. Sig, du måste vrida för jag kan inte titta bakåt. Jo. Det är en kille uppe på berget. Han har absolut ingenting. Han är rakt fram och springer på vägen. På berget. På vägen. Ja. Han kutar åt vänster lite grann. Vänta, vi har 5-6 killar uppe på berget som är på väg ner. Oj. Det där är NPC. Det måste vara en punkt. Är det någon cirkel? Det är ingen cirkel här. Nej, det är det inte heller. Ser du någon, Petter? Jag fick han. Snyggt. Det är 6 killar uppe på berget. Skjuter du på dem? Ja, nej. Nej, det är inte NPC. Kör. Det är seriöst spelare. Skjuter. Petter. Han träffar mig. Ja, main room. Och mig. Ja. Jag bröt benet. Ja, bra. Han har skett bra den där killen. Störtar vi nu? Nej, det är bara Sig som flyger fort. Jag försöker få någon typ av fart. Idag. Men vi fick bra många. Ja, tack.
Första bög, jag vill stå och plocka lust på. Har du benus rectus problemus? Nu ska se hur det ser ut på min bild där alla. Fick du någonting, Glade? Ja. Fullt. Ingen hade. Jag håller på att kolla. Okay. En har jag. Ja. Applyar du den på mig? Självklart. Snällt, sir. Det är trist att det inte är Rockets i helikopeten. Fan vad det hade varit. Okay. Det kommer nog därifrån där du sa kanske. Eventuellt brandstation. Här nere är det en kille. Oh, här är det en. Han håller på att skjuta på oss. Han är under oss här vid ladorna. Han gick in i ladan nu. Ja. Han kommer fega där. Håller du koll där eller? Ja, jag tittar. Nu är helikoptern i vägen så jag ser ingenting. Okej. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jag tittar där. Petter, ser ni ladorna eller? Ja. Ja, jag ser ladan. Nej, nu ser jag inte ladan. Nu byter jag till höger. Mm, hoppa höger. Den långa högra ladan. Den som den enda som är jättelång. Mm. Det är på vänsterkanten på våran sida. Vänsterkanten av huset där. Där är det en ingång. Där var han när han klev ut och sköt på oss. Jag har inte sett han nu sen vi åkte åt det här. Han är, kolla höger sida längst ner. Nej, det är ingen där. Det stod någon i dörren. Ja, det är ingenting. Nu kommer han ut i dörren här nere. Ja, jag ser han. Jag tänker inte. Snyggt, han är död. Snyggt. Bra där. Jag tänkte inte skjuta på han förrän han, alltså förrän jag hade ett säkert kort. För att jag tror inte han trodde att vi såg han. Brandstation, rad fram här, Marcus. Jag ska se om jag kan räkna ut vart brandstationen är. Där någonstans, ja. Då ska vi se. Det kryper zombies där borta. Jag ser dem. De går in i ladan som är till vänster om brandstation. Ja, jag såg dem nu. Ja, jag kan inte sikta dit med den där. Nej, jag, nu. Inte med den där heller. Sitt kvar. Sitt kvar. Närmare skolan. Högersidan. Jag ser. På högersidan ladan. Nej, det är en zombie. Nej, jag ser ladan där. Jag såg att de gick in. Jo, men jag försöker. Nu försvann de. Jag tror att de loggade. Alla zombies försvann. Admin, we got the hacker. Hoppas David mot att man klagar helikopter. Det är ju, nej, det är den där. Cheesecake. Cheesecake. Vänta, eventuellt var de, de är kvar där inne. Okej, okay, i den. Japp. Petter. Jag såg det en. Ja, du ser vad jag håller på med här. Så att du ska kunna se rakt in typ. Ja. Inte rakt in, men du ska kunna se in. Där ligger en död kille på vänster sida om ladan. Då eventuellt under skärmtaket som sitter ihop med det där. Ja, där borta rör du sig. De är utanför alltså. Ja, eventuellt. Där såg jag en där inne i alla fall. Jag kryper fram lite mer här då ifall det är en under skärmtaket. Ja. Nu kom det spånare en zombie där hos dem. Nu är han till vänster innan till dörren där. Du såg han ligger där utanför ett dörr. Skjut väggen, vänster sida om dörren. Du ser dörren där, lill dörren på vänster sida. Skjut den nu. Mer vänster. Efter långsidan. Nu går han mot stordörren. Du såg han i hålet där kanske. Ja. Nu gick zombien in på han. Vänta. Zombien. Kanske att han dog. Nej. Kan han vara där? Nej då, han är där. Du ser lilldörren. Mm. Ja, nu springer han tillbaka va? Ja. Lilldörren, precis där. 2 meter till höger om lilldörren. I väggen där. Jag kan inte röra mig nu när jag kik. Helikopter, vänta. Precis där. Kanske lite höger också på vägen. Han sprang vänster. Ja. Ja, men det sitter någonting kvar där. Eventuellt fick du faktiskt igen. Ja, då fick vi ändå. Fast det är inte någon som har dött nu. Nu står han där till vänster om dörren. Precis där, ja. Jag såg han. Det är muren där. Det är grugg där. Snyggt. Ja, där dog hela ladan i alla fall. Nu kutar in zombies där. Gå inte för nära för då kommer... Nu är han där inne i hålet. Han kommer gå ut. För att han får för mycket zombies där inne. Nu är han ute, till höger om huset. Snyggt. Han är träffad som fan. Han dör ju inte. Då sticker vi. Vi sticker. Immortal, ja. Jag har träffat typ 20 skott på han. Ja. Alltså minst. Det var han.
Ja, men då åker vi. Du får hämta mig. Vid vägen. Kutar upp på vägen nu, kutar över vägen, kutar mot ladan. Petter, du borde se han. Utan problem, jag har en balk i vägen. Kommer till en väg där nu. Va? Jag ser han. Han springer på väg. Nu sprang han över grusvägen. Ja, jag ser han. Ser. Han är död. Snyggt. Det var Mihawk. Han skrämdes. Vi har glömt bort att räkna, grabbar. Riktigt dåligt. Ja, men jag har gett upp då. Vi är... Det har varit för många. Det har varit så jävla jobbigt att hålla det. Det flyter på så jävla bra. Ser du de två döda zombiesarna? Ja. Ja. Vänster om dem, lite. Jag ser han. Längre bort. Vänstra han busken, va? Han tittar ju på oss. Ja. Vänstra busken. Där är precis där. Han är död. Landa där så Petter kan ta hans grejer, för det där var enda killen som var här. Ja. Ja, det är sant. Jävla brydd den där killen ska bli, va? Jag får...